Hej allihopa. Välkomna till en impromptu torsdagsstream. Vi ska prata lite om kryptovaluta och Cryptoland framförallt. Där har vi mig. Chatten har vi där också. Vad bra. Ta faktiskt bort chatten för tillfället, för vi ska se lite videos. Så att hej allihopa. Hoppas ni har en bra torsdag. Jag har en bra torsdag i alla fall. Yes baby, Cryptoland är tillbaka. Så här måste vi kolla på. De har gått på en rampage för 4 dagar sedan och laddat upp massor nya promo-videos. Så jag tror att det är för att du vet att ska få in mer pengar. För de har väl inga pengar kvar. Bland annat så har den här videon, What is Cryptoland? Den ska vi kolla på, tänkte jag. Tillsammans ska vi cringea till döds när vi kollar på den. Men ja, hej Granis. Ja, så att en av de största så här crypto-scamsen någonsin är tillbaks. De verkar leta nya finansiärer så att de kan scamma folk igen. Det har inte hänt någonting i övrigt med Cryptoland. De har fortfarande inte köpt land. Alltså de har inte fått köpa den där önen. Och vad jag kan se i deras olika plånböcker så verkar de inte ha fått in någon ny finansiering heller. Så det är fortfarande deras originalfinansiering som ligger där. Så jag vet inte riktigt vad det här är. Det är liksom det är nästan som att de försöker köra en revival på den och hoppas på att lura in någon större finansiär, tror jag. Alltså grejen är att de kommer aldrig få köpa det här landet. De får invadera det här landet. De får göra som de där kryptolibertarianerna på kryssningsfartyget som nästan invaderar Australien. De får göra som dem. Om de ska ha den här jävla ön i alla fall. Men ja, vi sätter igång den här videon då, tänker jag. Incubators? Va? Okej. Yeah! Det kommer vara världens roligaste ställe för oss. Crypto! Man jobbar inte ens här, utan man är bara crypto. Down with the crypto. Och allt är kul hela tiden. Oj! Fuck. Varför är det ingen ljud för? Vilken drivrutin är igång? Ja, okej, förlåt. Det är jag som... det är jag som har glömt att fixera på rätt fönster. Förlåt. Nu ska vi se. Nu borde det vara ljud. What is Cryptoland? Cryptoland is a real-life crypto island NFT project. It will be a physical location with co-working zones, incubators, a hotel, restaurants, conference areas, and many more amazing facilities for crypto enthusiasts to thrive, and you can be a part of it. Most people in crypto struggle with transitioning to a full-time crypto lifestyle, often because they are full-time crypto lifestyle, okay. Absolutely. Isolated, and that's the big problem Cryptoland aims to solve.
The vision is to provide the perfect environment to meet industry leaders, build valuable relationships, access insider information, and find the Det här ser ut som väldigt valuable relationships. Kolla. industry leaders, build valuable relationships. Här. Det är den där hunden. Det är den som är the valuable relationship. Access insider information, and find the best opportunities so you can successfully reach your goals and live a better life. Cryptoland's team has been working on it for several years. Some of the plans have already been approved, and some of the most forward-thinking figures are strong supporters of this new international hub. It'll become the #1 crypto destination in the world for people like you to come live, Det är den work, enda and have crypto fun. destinationen in the world. För den andra som ni försökte bygga, den höll på att invadera Australien. Det är Miami typ. Ja, jo. Det är typ Miami. Fast även mer scummy. Men insider information. Ja, precis. Det där är scummy. Alltså det kommer vara så mycket olagligheter på den här ön. Om de skulle få den här ön. This is me, Christopher. Vilket innebär att de måste invadera den här ön. Jag vill se dem komma med så här landstigningsbåtar där ute i havet och bara storma den här ön. Och sen när de står där och tror att de har den här ön så kommer de som verkligen äger den här ön bara kommer att mattbomba hela skiten. Ja, men okej, då ska vi kolla så här. De har lite videos med lite olika ämnen. Så det är intressant. Här har de Secrets behind Cryptoland's animated videos. Så det här finns det... Eller alltså alla är där. Men det är liksom, de går igenom lite olika grejer om vad som är så fantastiskt med den här promo-videon de gjorde. De har inte gjort något nytt. Så de går bara igenom den här psykopatiska promo-videon. För den är helt galen. Hej egenpräktig. Jag vet inte om ni har sett den. Vi kan kolla på den. Vi kollar på den först. Och så kollar vi på deras informationsvideos. Och se alla coola grejer vi har missat i videon. Tänker jag. Jag känner att jag behöver en cryptolizer. Jag känner att jag behöver typ heroin. A crypto degen with a crush for crypto kitties. I'm on my way to Cryptoland, the #1 crypto destination on Earth where crypto enthusiasts, or cryptolanders like we're called here, can meet with like-minded individuals in Cryptolanders. Fuck off alltså. Rakt in i solen med dig. Ett jävla äckel. real life. And when Connie, the founder, told me that visionary investors could own a piece of this unique island, I smash bought one of the 60 exclusive parcels on the blockchain hills. That's how I became a king cryptolander. And there it is. Den här originalvideon som de har här har inte tagit bort Jurassic Park musiken. Ja, okej, så de sparar bara slutet av den, ja. För den riktiga originalvideon har ju hela Jurassic Park-grejen. De flyger till ön där. Så de har bara sparat slutet på den då i den här nya versionen för att upptäcka att Steven Spielberg och John Williams var inte så jävla nöjda över det här. Ska vi se. When Connie, the founder, told me that visionary investors could own a piece of this unique island, I smash bought one of the 60 exclusive parcels on the blockchain hills. That's how I became a king cryptolander. And there it is. So, are you coming to the Vladimir Club party tonight? Yeah, just for Cryptolander NFT holders, right? Yeah, man. Have a nice day, sir. Thank you. Connie? Christopher! Come here, buddy! Oh, it's been a while. Yeah, 50,000 blocks at least. Been waiting for you since consensus. What are you, a pending transaction or what? Well, I guess I'm... Jag tycker att det är ganska obehagligt att den här ön
har ett levande mynt. För jag tänker att det finns inte en chans att de här mynten inte kommer börja liksom göra uppror, typ som i Terminator. I'm confirmed now, ready to become a Cryptoland maximalist. This is crazy. Blockchain är Sir, bara Skynet. welcome to Cryptoland, the hodlers of last resort. Oh, brilliant. Hey, stacking sats like crazy, right? Honey Badger don't care. Det där myntet är The community's loving it, psykopatiskt. like on Twitter. Can't wait for you to give me a tour, Connie. What do you want to see first, Christopher? I don't know. Let's start with the best. No, I always keep the best for last. Let's Ja, go leave your Cryptoland luggage in your Max. home first, and then I'll show you Måste around. sänka, All fan. the other King Cryptolanders have been arriving from all corners. Ja, Cryptoland Maximalist. Jag vet inte vad det är. Jag antar att det är att du typ köper 5 till 8 barn. För någonting som Cryptoland var kända för när det begav sig var att deras age of consent var mental maturity. Jag tror att de använde Jurassic Park här också. Jag tyckte det lät som det. Jag ska höja och lyssna, för det lät fan som det. Du vet när de har landat helikoptern och sett sig i bilarna för att åka till labbet, tror jag. Den slingan. Rätt säker på det. Go leave your luggage in your home first, and then I'll show you around. All the other King Cryptolanders have been arriving from all corners of the world. Yep. When we get to the blockchain hills, you're gonna understand what I meant by a first-class crypto lifestyle, man. De bara rakt av använde musiken från Jurassic Park. Hey, Martin, please get us a car, would you? Yes, Det sir. är så jävla kallblodigt. Everybody is here. Carolyn, here he is. Hi. Hi, Mr. Adams. Alltså, det nice där to see you, myntet sir. fiddlar i Did you have a barn. good flight? Oh, yes. Excellent. Thanks for asking. Great. Here are your keys. Not your keys, not your bitcoins. Seriously? Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. Where do you come up with these crazy ideas? I'm not gonna tell you where. Sir, the Lambo's ready. What? To the room, not the moon. Entering the blockchain. Alltså kolla här. Det finns inte en chans att om den här ön skulle finnas, om den skulle bli verklighet, det finns inte en chans att det här inte är en sekt av typ barnätande nazister inom typ ett år. Vem är målgruppen? De är så mycket Ja, men alltså Cryptobros och libertarianer har en hjärnkapacitet av en Australopith. Så ja, 14. Hills. Hey, what's that? The Vladimir Club, Cryptolanders members only club. We are preparing everything for tonight. We are throwing the most epic crypto party ever. I wonder who your plus one is going to be. Here we are, King Crypto. Nu råkar jag veta att för att vara med i Vladimir Club, då måste man ha typ 2500 bitcoins, vilket gör att du är mångmiljonär alltså. Lenders territory. Wow. And here you have the 60 parcels. I can't wait to get to mine. Ta-da! Oh my... Wow! I Looks got the like parcel to shit. build something dope for vacations, but now that I'm det där here, också så här. Jag har I en might bild never på leave. dig I i already mitt see hem. we're gonna have the time of our lives. Show me more. Okay. First stop of the tour. This was on the top of the list. A much requested working zone, the hub. Folks approached me saying, Connie, we need somewhere where we can be programming surrounded by palm trees and views to open sea. They were sick of working from tiny offices. Why do that when they can work from paradise? So we built it. Come on in. People are picking up their passes for the event. Tomorrow starts the Cryptoland Blockchain Week. We organize a number of different crypto conferences and meetups year-round. Lots of crypto VIPs coming tomorrow. You can feel the Alltså vadå crypto VIPs? Men också så här, den som har kommit på det här jävla myntet, den personen behöver ju låsas in. Det är the stuff of nightmares, har ett stort jävla mynt som springer omkring och entrepreneurial spirit here. You can work, get coffee, and when you get stressed, you can hit up the de-stress room. The de-stress room? Yeah, the de-stress room. A pool full of coins? That's insane. Don't be shy. Go ahead and try. Everybody loves it. Woohoo!
Jag antar att de är mjuka. För att om det här hade varit liksom som pengabingen som Joakim von Anka har, då hade han dött när han hoppade i det. You like this, just wait until you see what's next. The Crypto Restaurant. You're gonna love this, Christopher. Det är inte ens riktig mat. Det är bara du får bara en lapp med en länk Jim, any tables available? Well, we can som set går up at till 12 if you want. blockchainen. Där du kan se en bild av den maten som du beställde. Monsieur, the order book. For startups, I would suggest the 10K Bitcoin pizza. The atomic swap lemonade. Freshly Thanks. Where's my fork? Oh, and of course, you're gonna love this. There they are. Flash Crash Soda. The Lightning Ja, Network juice. NFT-mat, ja. Oh, I'm sorry. No, please. Varför ser hon ut som hon är 12? Jag vet svaret på det här. Jag behöver inte... Please go ahead. I'm not a fan of forks, you know? Oj, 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 oj. Classic. Thanks. Enjoy your meal. See you around. I don't like forks. While you were too busy doing your impressive wordplay, I went ahead and ordered for you a 10K pizza and a bubbly mutant serum for you. 10K Bon pizza. appetit! Det här är No, Cryptoland, Connie. verkligen. I think I'm falling in love with Det this här- place. Det här är framtiden. Det här är... Cryptoland är basically att massa idioter som investerar i kryptovaluta eller kryptovaluta tror att de ska få köpa en ö och sen ska hela den öns ekonomi vara baserad på krypto. De har inte fått den här ön, men däremot så kan du förköpa typ tomter. Så de kommer behöva invadera den här ön. För att det finns inte en chans att nationen som äger ön kommer bara, ja men absolut, det är klart vi vill ha er galningar här. Och det här är redan flankat. Det här projektet har redan gått i konken en gång. Och anledningen till att jag tar upp det nu är för att det har kommit tillbaks för 4 dagar sedan. It's so peaceful. Peaceful? If it wasn't for those flying hackers. Watch this. Bitcoin? Holy smokes. This is mass adoption at its finest. What's that? That's Cryptoland's Walk of Fame. Whoa! Follow the crypto stars and you'll get to the moon. That was fun. Boy, we are in Crypto Beach, and fun is the norm here. Before you invest, study the best. Nej. And what do we glömde say bort att when den- investors make the test? Musikal. Let's make a deep dive so we can survive. We don't want to end like my Mount Gox friend, but enough of swim, let's go to the proof of work gym. You can work out, make the ladies pass out. Lift the A6, like you mine. That's thanks to Bitmain, sweet friend of mine. But not everything is pretending. If you want a happy ending, you will need to combine body and mind. Got the keys of my wallet, where I hold Cryptoland tokens. Cause this place is blockchainized. Get familiarized. I don't wanna leave. I feel like it all. Crypto is in my chromosome. That's the place. Look at my face. Vänta. Krypto är i dina kromosomer. Okej. Hur många har du? Jag måste höra det där igen. Krypto är i mina kromosomer. Nu kör vi. Vi måste höra det här solot igen alltså. Get familiarized. I don't wanna leave. I feel like it all. Crypto is in my chromosome. That's the place. Look at my face. I'm in the crypto space. Honey Cryptoland, join the digital gang. Ooh, ooh, ooh. Honey cryptos all around the land. Come visit us sometime. Ooh, ooh, ooh. Honey truly decentralized. Invest is paradise. Ooh, ooh, ooh. All you need. Oh yes, it's Alltså tänk att sitta och producera det här och bara, det här är bra skit. One of my favorite attractions here in Crypto Beach, the micronation of cryptocurrency. Which coin? ETH. I'll go with BTC. I'm lightning fast. 3, 2, 1, go!
Okay, boy, you beat me here, but I swear on the bull, I'm the king. Huddle on to your dear life, make a price go up. Nakamoto's free throw, I pay but climb to the moon to be honest, take a drink. Vad bra, Aladdin! Okej, om det här någonsin blir verklighet, då kommer jag samla ihop en milis och så kommer vi invadera den här jävla ön och skjuta ihjäl dem allihop. Busted. Cheers, Cryptopher. I'm still amazed by the success of the Cryptolanders NFT collection. What a great idea. It's the visionary community of Cryptolanders that supported it. Those are the real OGs. They quickly understood how powerful creating a physical representation of the metaverse would be. But in retrospect, it was inevitable. Is that? You finally built the pyramid? Hey. Fuck off för det första. För att ni gjorde kolossen för Rhodos, sådär. Men pyramid. Det är intressant att ni säger pyramid. Undrar vad det är. And boom! I come from New York City, New York. I came here to connect a little bit, you know, and have fun. Plus, no kids. Han skjuter jag först. Den här lilla röven. Han ryker först. Oh my god. This must be a joke. Hey, Chris. Det är det. Det är ett skämt. Christopher, check that out. I bet you haven't seen a pinball better than this one in your entire life. The world is not anymore like it used to be. No, no, no. Oh, look at all these details. Du kommer älska det här. Som sagt, det har hänt förr med just kryptovaluta. Du vet, du har alltid libertarianer som är redo att kasta pengar på att bygga egna länder. Förra gången det hände med krypto så var det ju några som köpte ett kryssningsfartyg och en kapten. Och så seglade de runt. Då var det så här, idén då var att du skulle köpa din hytt då med krypto. Det var bara problem med brandsäkerheten där. Så när du hade köpt din hytt, som nu var din nya liksom, lägenhet, du fick inte ha en mikrovågsugn på den hytten för att du vet brandrisken. Så att alla skulle betala för att hyra in sig i storköket. Och det fanns ingen kökspersonal där. För att de hade bara köpt en kapten. Och den här kaptenen sa bara, alltså jag kör den här båten för de där pengarna ni ger mig. Alltså det är lugnt, men ni vet. Så kom de på så här att vad jobbigt det är att ha en båt där massa latriner fylls upp av massa pissfulla cryptodudes. Så de invaderar Australien. Create an account, deposit your money, lock it up, become rich, involve family and friends, check your balance. I love these games. Well, if you like these games, then you might want to try Carlos in New York and Ponzi Connect. Ponzi Connect, really? Madoff's ass. Ring, ting, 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 ting. Vi invaderar like Australien. Of cryptos. Oh no, give me my wallet! Men det bästa med den invasionen, det var så att de hittade en ö utanför Australien. De visste inte vart de var någonstans, men de hittade en ö i alla fall. Så kom de på så här, vi kan gräva ner allt bajs här. Och så, så när de höll på med det så kommer kustbevakningen bara, hallå, vilka är ni? Och vad gör ni på vår ö? Är det här en invasion? För ni har ingen flagg. Vilken slump, det är samma 12-åriga tjej. No, my hardware wallet! Are you okay? Yes, but he got my wallet. Enough is enough. I'm gonna get him. Hey, darling. I know where we can get a 20% gain. 20%? Or more. What? Let's take profits, baby. Before you go on free fall. Gick han precis och porra sig med en fågel? Forget about it. Bitcoin is dead. He's dead? Oh my god, thank you. By the way, I'm Bianca.
Christopher. Nice to meet you again. Would you like to go for a walk? Actually, I was thinking about taking a crypto kid. Hon har inte ens Would you tappat mind sina... sharing? I would love... Just det, där har du Gurgel. Det är inte Crypto Kiddies, det är Crypto Kitties. Men eftersom deras age of consent på den här ön är mental maturity, så blir det Crypto Kiddies. Och hon har, om du kollar på henne som liksom själva 3D-renderingen av henne, då har inte hon tappat sina mjölktänder än. Looks like he found his +1. Huh. Vladimir Club's party is about to start. As promised, we saved the best for last. See you all there. Wow, om du kommer till Cryptoland, då får du knulla. Typ. Jag vet inte. Ja, nu är det så här att det här är en scam. Den har redan gått åt helvete en gång. Men för 4 dagar sedan, som ni ser här, så kom de tillbaks. För då kom de på att vi behöver mer pengar. Antagligen. Och FBI har inte gjort en indictment än, så vi kan göra det. Och som vi såg i den här videon, så ljuger de om att det är på gång att de ska få köpa den här ön som de kommer behöva invadera. Men för att locka in nya finansiärer så ska de beskriva videon åt oss. Så vi ska kolla lite på det här och så ska vi cringe-döden. Jag ska döda alla mina tittare med cringe-döden nu. The secrets behind Cryptoland's animation video. Alla heter det. Det här är, de har ju namngivit den här serien ungefär som Nile City. Vuxna män gör saker tillsammans. How much do you know about crypto culture? In this video, we are going to review Cryptoland's 3D animation video together. To discover how much of a crypto expert are you, and maybe even airdrop you a free NFT, because every week we give away a Cryptolander, so watch till the end to know how. Ska vi kolla vad en Cryptolander är värd? Det är ändå 4 dagar sedan som de började lova ut de här Cryptolander. Cryptolanders collection på OpenSea. För det är klart det är OpenSea. En Cryptolander kostar 0,03 Ethereum. Vänta, jag ska fixa det här. Cryptoland's 3D. Jag har inte riktigt... Ja, så... Okej, så du kan få en NFT som är värd $60, typ. 55. Hej på dig. Vad du är jobbig. Har du damp? Ja. Okej, så Cryptolanders. Väldigt bra investering, som vi ser. Ska jag köpa en? Nej. The animation video was mainly made for crypto enthusiasts to envision how fun an international hub could be, and describes an imaginary story of a degen who arrives in this unique crypto island where Connie, a living coin, and the soul of Cryptoland welcomes him and tours him around. If you haven't seen it yet, you should pause this video right now and watch that first. The video is full of jokes and references that only those who have been in crypto for long enough will understand. That's okay. Bara de in the know kan se alla detaljer och spännande roliga grejer. Vi andra losers som inte kommer vara på den här ön, vi kan inte känna igen oss i den här videon. 1, det beror förmodligen på att vi inte är cringe. 2, vi har ett liv. Och 3, jag såg ingenting i den videon som var clever egentligen. Så ja. That's why some people love it and say things like, "This is the most exciting NFT physical project." Kyle Chassis, han är ju finansiären för Cryptoland. Så de har tagit så här att vissa älskar vår video, och så tar de så här ett exempel och då är det Kyle själv.
Fuck off. in crypto I've ever seen. This is an absolute masterpiece, genius, while others don't get it. What did I just watch? Why do they speak so weird? So we are going to review all of those insider jokes because once you get to know the stories behind them, you will really enjoy it. This is me, Christopher, a crypto degen with a crush for crypto kitties. Did you notice that Christopher's shirt changes in the middle of the scene? This is because there was a previous version of this video. No. The previous version of this video med hela introlåten till Jurassic Park. Kul att du glömde bort att nämna det. My shirt had bitcoins on it. Yeah. It was a nod to how big of a fan of Bitcoin he is, and also a nod to a scene in the film The Wolf of Wall Street. No. My Ferrari was white like Don Johnson's in Miami Vice. Okay, Christopher says he loves the Crypto Kitties. Do you know that project? Crypto kitties. Crypto kitties. If you too have been in crypto for some time, you will know that the Crypto Kitties is one of the first NFT projects created by Dapper Labs. It became so popular that later that year, the number of Ethereum transactions reached an all-time high, even causing network congestion. So as they land on Cryptoland, we hear some friends talking. So, are you coming to the Vladimir Club party tonight? Yeah, just for Crypto NFT holders, right? Okay, trivia question. Do you know what the Vladimir Club is? In 2012, a Bitcoin Talk forum user suggested to create a club where every person owning 1% of the total Bitcoin supply would be a member by default. This means that if you own 2,100 Bitcoins, you are part of this exclusive club, which nowadays equates to having a fortune of more than $80 million. How crazy is that? We've translated this idea into Cryptoland, where there will be a real-life built Vladimir Club, and those who own a Cryptolander NFT will be members and have exclusive... Ibland känner jag att jag verkligen har missat någonting här i livet. Jag hade ingen aning om att jag kunde gå in på Google Maps och så börja fantisera ihop något jävla ställe och få folk att betala för det. På det här sättet. Det är helt sjukt. Det här är ju genius egentligen. Det är insane, men för jag tror att de genuint tror på den här idén som aldrig kommer hända om de inte invaderar ön, som sagt. Men varför har inte jag gjort det? Varför har inte jag gått in och valt en ö på jorden eller typ Mars och börjat sälja tomter bara? Access to the... Oh wait, det är olagligt, ja, just så är det. Private club. Oh, and here's a bonus. Do you know who did the voiceover for one of the characters in this scene? Ja, Kyle, han som gav den här videon till mig. Yeah, just for Cryptolander NFT holders, right? That was recorded by none other than the industry leader, Kyle Chasse, early Bitcoin investor who has been one of the biggest Cryptoland supporters since the beginning. Here we meet Connie. He will be our guide in the story. Been waiting for you since consensus. What are you, a pending transaction or what? He mentions that he has been waiting for Christopher since consensus, which is a well-known yearly blockchain event where the most reputable and popular people in the space go to speak and debate all things crypto. This one you must have heard it. Christopher mentions the term crypto nazister och kiddefiddlers. Land maximalist. Ready to become a Cryptoland maximalist. This is a twist to the term Bitcoin maximalist or maxi. This term was actually first introduced by Vitalik Buterin, the founder of Ethereum, to refer to those that are hardcore Bitcoiners who think Bitcoin is the only coin that will survive and don't believe in any other cryptocurrency. Sir, welcome to Cryptoland, the hodlers of last resort. Oh, brilliant! Oh, this is another term that few people know about, the hodlers of last resort. Let's make a dive into a little bit of financial knowledge, folks. In the traditional monetary system, central banks are also called the lenders of last resort, because in times of financial crisis, they are the ones that will provide institutions with liquidity. Now, Trace Mayer, one of the earliest Bitcoin investors who was buying Bitcoin when it was at 5 cents, is the one who popularized the term hodlers of last resort. I'm all about being the... Va? Hodlers of the last resort. För att det är folk som sitter på fiat. Okej.
The hodler last resort. Referring to the role that holders play. Holders are like the central banks of crypto. They are the ones who protect the value when there is a crash. But why are we calling them hodlers instead of holders? That's another interesting story. That again originated in, guess, Bitcoin Talk Forum. In December 2013, a user on the forum made a drunk post where he stated, "I am hodling." He was so drunk that he misspelled the word. This guy's rant was so epic that people in the community started to use the term hodl when the market is crashing. On top of that, Cryptoland has its own resort, so you make the connections here. Now you know the meaning. Det var så himla tokigt, han stavade fel. Behind the hodlers of last resort. Oh, brilliant! As they walk down the pier, Connie and Christopher see a group of friends taking some selfies and shouting. Honey Badger don't care. This comes from a very popular internet meme that became also a Bitcoin mantra. How? Let me explain. The honey badger is one of the most fearless animals you can come across. It never backs off, it always fights. So this animal's bold attitude towards life was associated with Bitcoin's resiliency and resistance against all sorts of economic conditions. Because, well, Bitcoin resists it all. So as we can see in the video, the characters are excited to be meeting in real life, and this is key to show Cryptoland's purpose to be the perfect environment to meet other crypto enthusiasts. We all know that your network is your net worth, and there is no better place to build your connections than in real life. Actors go to Hollywood, artists... Alltså de här videorna är ju skrivna med en hand. Det är ju... Jag säger inte att han som pratar i videorna... Hi, this is me, Christopher. Känner så här, men manuset är skrivet med en hand i alla fall. Och håriga handflator. Hey guys, ready for episode 2, reviewing Cryptoland's video secret jokes and references? Let's do it. Chris and Connie arrive to Cryptoland's reception. Did you notice the green candles decorating the surroundings? Just a funny nod to happy moments in the markets. Next, Chris picks up his villa keys and we see this. Here are your keys. Not your keys, not your Bitcoins. Seriously? Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. Okay, let's rewind. The term, not your keys, not your Bitcoin, was popularized by Andreas Antonopoulos. Den här människan är uppenbart psykiskt sjuk. Kolla på honom. Han har dödat minst 3 pers. Who has been a crypto evangelist since the early days. He has given thousands of amazing talks around the world, and he said this sentence during a blockchain event. If you control the keys, it's your Bitcoin. If you don't control the keys, it's not your Bitcoin. Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. Your keys, your Bitcoin. Not your keys, not your Bitcoin. The term quickly caught on, and it's now a tagline for crypto security, meaning that you should not store most of your coins in third-party exchanges. You should instead keep your coins... För om du gör det, då finns det 16-åriga grabbar som tar alla dina pengar och springer iväg. Vad fan hette det? Vad fan hette den exchangen? Det var ju alla stack därifrån, så helt plötsligt satt en 16-åring med typ 56 miljoner eller någonting. Så bara ragpulla hela skiten och drog. Jag gillar honom. Han förtjänar de där 56 miljonerna. Jag tror det var det. Det var en av de största och första liksom riktiga heistsen. Kul var det i alla fall. Jag skrattar hela dagen. Yourself in hardware wallets, for example. Then we see this. Where do you come up with these crazy ideas? I'm not gonna tell you where. That's a funny one. So in Cryptoland, toilets are called shitcoins. Why? Well, we call shitcoins to any bad crypto project, but it gets funnier than that.
Check out the toilet paper made of dollar bills. That's because we also tend to see fiat currencies as bad forms of money. So it makes sense that the biggest shitcoin in the world is fiat paper. Sir, the Lambo's ready. What? Lamborghinis are intrinsically linked to the crypto space. Why? Well, one of the most popular expressions... Om jag tar makten så kommer jag förbjuda Lamborghinis. Specifikt Lamborghinis. Bara, man får inte ha såna. Och om du har en sån, då måste du skrota den. Du får inga pengar för den. Du får inte tillbaka skatten du betalat heller. Det är liksom, det är så mycket, alltså det är för mycket memes. Det är liksom, de kan inte leva ett normalt liv utan, alltså allting måste vara memes. Alltså kan en sån här person gå till Ica utan att leta memes på vägen? Kolla där är en buske. Det var ett meme en gång med en buske. Så därför är en buske här. Helt jävla hjärnrötade alltså. Back in the day was when Lambo. Many newbies thought crypto was going to make them rich overnight. These flashy cars have become the favorite splurge of Bitcoin millionaires and is seen as the ultimate status symbol in the crypto community. Robert Frank recently spoke to the CEO of Lamborghini, who just reported record sales. I see the parallelism between, young people that are really willing to become very rich with the fact that our customers are very young. Crypto millionaires love Lambos, and that's why it has become the de facto supercar in the space. Det bästa med det är att först så förstör de miljön genom att göra cryptomining och köper upp alla grafikkort i hela världen så att vi andra inte kan uppgradera våra datorer. Och sen så köper de en total miljöförstörande bil. Vi kommer inte överleva den här klimatkrisen, det är över. Det är kört. Vi kommer dö i miljoner för att det sitter folk och tradar låtsaspengar. To the room! To the room, not the moon! Hey, what's that? The Vladimir Club, Cryptolander's members-only club. Okay, welcome to the Vladimir Club. If you've seen episode 1, you already know this is Cryptolander's private club, Yeah. a VIP clubhouse that will be managed by the Cryptolanders DAO and where exclusive meetings and parties will take place. Now they drive around the blockchain hill. That's crypto. Deras absolut största typ av räddning för deras ö, det kommer vara om vi får en supervulkan som får ett superutbrott och då sänker temperaturen på planeten. Det enda gången som den här ön överlever de närmaste 50 åren. Land's residential area, here is where crypto people will have their super villas. And that's it for this video. Alla ska ha en varsin supervilla också. This is me. Håll käften. Kolla på... Welcome to episode 3. So much knowledge and fun to unpack De in har this 7 one. likes. Och 151 views. I already see we're gonna have the time of our lives! Show me more! Okay, the first thing we see besides the ocean views is a fake bear rug on the floor. A bull, by definition, is an investor who believes the market is going to rise, whereas a bear believes the market is going to turn negative. And this is a fun reminder of how crypto bears tend to end up when it comes to crypto. The house is also designed as a block following the blockchain aesthetics, minimalist in style for a maximalist in mind. Let's keep touring the island, friends. Connie and Chris arrive to the working... Ni bor i terrarium. Det här är 3 stycken terrarium för typ ögonfransgeckos. What the fuck? Maximalist in mind. Let's keep touring the island, friends. Connie and Chris arrive to the working hub. This was on the top of the list. A much requested working zone, the hub. Located at one end of the island with incredible views. That's why he says. Surrounded by palm trees and views to open sea. Next, Connie shows Chris around and mentions Cryptoland's Blockchain Week. People are picking up their passes for the event. Tomorrow starts the Cryptoland Blockchain Week.
We organize a number of different crypto conferences and meetups year-round. Lots of crypto VIPs coming tomorrow. This event takes place there because, of course, the hub is the place not only to work, but also to host conferences and events. But the fun part comes now. It's always good to decompress from work, so let's see the de-stress room. Yeah, the de-stress room. A pool full of coins? Men jag funderar liksom så här, om du köper den här ön och du ska ha dina terrarium som är supervillas, som egentligen bara är typ glas från Emmaboda. Infrastrukturen för allt det här, det vill säga vart får ni vatten ifrån? Vart har ni avlopp? Har ni cisterner för det här? Kommer det skepp hit och tömmer de här cisternerna när ni har bajsat ut era bakfyller? Liksom, infrastruktur, el. Vart får ni el ifrån? Ni behöver väldigt, väldigt mycket el om ni ska hålla på med krypto. Har ni ett kärnkraftverk på ön? Eller snor ni det från typ Filippinerna eller något? Jävla... That's insane! Don't be shy, go ahead and try. Everybody loves it. Woohoo! Do you know which reference they took for this scene? Well, it was the iconic moment when Scrooge McDuck swims around his vault full of gold. Okay, hungry anyone? Yeah, let's visit the crypto restaurant. The crypto restaurant. You're gonna love this, Christopher. Jim, any tables available? Well, we can set up the 12 if you want. Alrighty. Here we have many word plays worth having a look. First of all, the menu is called order book instead of menu, like the buy and sell orders in the exchange, which are called order books. Then, if you look closely at the name of the dishes on the menu, they all have their own wordplay or meaning, like startups instead of starters. The ERC20 salad, check the picture. But probably the coolest one is the 10K Bitcoin pizza. Let me explain the story to you. Back in 2010, an early Bitcoiner wanted to buy 2 pizzas with Bitcoin. So he posted on the Bitcoin Talk forum that he would pay 10,000 Bitcoins for a couple of pizzas. Another forum user took the offer and delivered him the pizzas, earning the 10,000 Bitcoin. At the time, 10,000 Bitcoins were only worth about $40. Today, they would be worth more than $80 million. Yeah, it hurts only saying it. The pizzas were purchased in this Papa John's on Atlantic Boulevard. There is even a plaque on the wall with the date it happened, May 22nd, 2010. Since then, May 22nd has become the famous Bitcoin Pizza Day, and we all celebrate it eating pizza that day. Yes, sir. Thanks. You may be asking why the hell the waiter is serving Christopher rat poison. Fear not, these are just olives. Legendary investor Warren Buffett wasn't very fond of Bitcoin, and he even went on to call it rat poison. Is it still rat poison? Well, probably rat poison squared. So, a fun, tasty little reminder of Uncle Warren's take. Oh, I'm sorry. No, please, go ahead. I'm not a fan of forks, you know? I'm not a fan of forks. This is said as a double meaning since forks occur when there's a change in protocol on a blockchain, and it diverges into 2 different paths. One of the most famous forks was the Bitcoin Cash fork, or even the Ethereum one, which resulted in 2 blockchains, Ethereum and Ethereum Classic. That's why she responds. Classic. Thanks. Wow! After the restaurant, we see them on the Walk of Fame. Yes, this is absolutely inspired by the Hollywood. Det är typ som ska jag säga, mittensäsongen av Family Guy som bara är referenshumor. Det är liksom jag vill dö. Jag vill dö. Jag kommer säkert in i jävla Sverige så anmäler mig för Hollywood Walk of Fame. Here, crypto's most prominent figures have an embedded coin starting, of course, with the mysterious Satoshi Nakamoto. Now comes one of the coolest areas, the Crypto Beach. That's it for this video. Jaha, Crypto Beach, det är nästa avsnitt. Så vi ska se det. Hi, this is me, Christopher. Käften. Kolla, de har inte... Det är den här, va? Ja. Welcome to episode 4, folks. Boy, we are in Crypto Beach, and fun is the norm here. Get ready for the Crypto Beach, one of the coolest places on the island. Kolla hur det här ser ut. Det här...
Det ser ut som skit. Alltså, allting här ser ut som skit. Vad är det här? Jag antar att det är shitcoin. Här ligger det lite kanoter. Hyddor. Tron Studios. Ja. Nej men det här är en bra designad strand. Det ser vi ju. Här har ju någon suttit och klottrat i... Ja, inte The Sims i alla fall, för The Sims skulle aldrig låta det göra något så fult. This part starts with a parody song full of wordplays and references to the crypto history, like the deep dive scene where we see underwater decorations with the Mt. Gox reference. This was the biggest Bitcoin exchange in the world, but it got hacked. Many people lost their coins and got shut down in 2014. We are self-aware. We also see a Quadriga exchange reference, another crazy story. In 2018, the CEO and founder died suddenly. He had $250 million that mysteriously disappeared. Apparently, prior to his passing, he had been moving money from the exchange's accounts into his personal wallets. And after his sudden death, many speculated he could have faked it to run away with the money. No one really knows what happened, because no one saw his body. That is some creepy, crazy story. On a more uplifting note, another cool reference is the proof of work gym. Vad hette personen? Vadå? Ingen såg hans kropp. Ja, jag sa att den här stranden de är på här. Den där. Den kan inte vara designad ens i Sims. För Sims hade aldrig tillåtit att göra något så fult. Vad hette han? Sa de? Story. In 2018, the CEO and founder died suddenly. He had two... Rodriga CX. Vi har lite... Han dog i Indien, sägs det. Okej, så det finns inga ordentliga records på det här, eller? Whatever. Eller är det så att de själva då, kryptodudesen, har valt att göra det till ett mysterium? Det känns ju lite mer åt det hållet faktiskt. During the song, Connie sings, "Lift the ASICs like you mine." Lift the ASICs like you mine. ASICs are the hardware specifically designed to mine cryptocurrencies. Then things got out of control and they start dancing. Cause this place is blockchain. Wow, vi har tappat all kontroll. Get familiarized. I don't wanna leave. I feel like it all. Then on to the next area. Blockchain-Stein scene. Kolla, The name de kan blockchain... inte ens spela upp det där, för de visste precis hur jävla dåligt det här var. De bara så, fuck det här, vi hoppar där. Stein comes from Liechtenstein, which is one of the smallest nations. The name Blockchain Stein comes from Liechtenstein, which is one of the smallest nations in the world, and quite crypto-friendly, actually. This will be a giant car track in crypto land to race with your friends. Cool, right? This next attraction is really amazing. The bull run represents the Bitcoin market. You hodl onto the bull. The more you hodl, the more you fight against the bear market. And the price of Bitcoin keeps going up. The goal is to resist... Han dog i Jaipur, Indien, sägs det. Widow speaks out over his death. Jag ska kolla vad hon säger. Det känns lite som att de har byggt en myt om det här. You see, your old customer was just 30. He took the passcodes that locked about 250 million in other people's assets in this exchange. Vänta, jag ska kasta upp den här artikeln till er. Jag ska låta er vila från de här videorna. Investigators uncovered that Cotton had been moving money, blah, blah, blah. Jennifer Robertson told CBC's The National she knew nothing about the widespread fraud. Nej, absolut inte. Blah, blah, blah. I don't know. I'm tired defending myself for something I didn't do.
Okej, fair. Hon har släppt en bok. Det är klart hon har släppt en bok om det här. Why not? Benjamin Grosso-gräven. Heter väl Ingrosso, va? Inte Grosso. Bitcoin Widow. Love, Betrayal and the Missing Millions. Fan, det låter som en fantastisk bok. Den låter nästan lika bra som Djurkyrkogården. Love story began sparking right. Skitsamma, jag vill veta hur han dog. A death in Cryptoland. Investigative journalist Amy Castor and Takara Small has spent years following and reporting the Quadriga scandal. Ponzi scheme. It never occurred to me that he was breaking the law. Nej, men Ponzi schemes är inte lagliga. Så att, he was nice, caring, most loving husband. Han badade i pengar. Så att, ja, det är klart han var det. Crypto crash. CIBC had frozen 26 million of the company's funds because of suspicious activities. Men alltså sköt han sig själv eller något eller? Nej, de gifte sig under den här kraschen. He also mentioned that the business would die without him. Ja, det brukar vara som Ponzi schemes. om den som kör Ponzi schemen inte kör Ponzi schemen, då brukar Ponzi schemen dö. Questions surrounding Cotton's death. Everything was crazy. Okej, så de försökte gömma hans död. Sus. Other red flags raised by investors surrounding Cotton's death included his name being spelled incorrectly on the death certificate and his closed casket funeral. Okej. Jag vet inte hur man gör i Indien. So, whatever. That led to the speculation that Cotton may have faked his own death. Hans kärn Elvis Presley. Det är bara Elvis som har lyckats med det här. Vill bara att ni vet det. Partly say no evidence of Cotton is still alive. Nej, han är död. Jaha, folk har börjat kräva att de ska gräva upp hans kista för att bevisa att han fortfarande lever. Fan, jag hatar cryptodudes alltså. Pass the bubble territory and reach 1 million valuation. There's a lot more fun stuff like the moon climb, the Naka motors, the garden, and the Satoshi statue. We won't cover them in the video, but you can try to discover all the references by yourself. Kolla här. After the låtarna de gjorde var så dåliga att de inte orkade gå igenom alla referenser under sångnumret. För de var så här, fuck det här. Vi gör inte det. Aldrig. Kommer aldrig mer spela upp det där. Crypto Beach, Connie and Chris are chilling in the blockchain bar. Notice the name of the drink, Dollar Milkshake. That is a famous economic theory about the role of the dollar as the world's reserve currency. But the scene after is the one you're gonna love. Really? Hey, hey, hey! Do you know what this is? The first thing that you see in the... Det är en skitdålig kopia av Kolossen på Rhodos. The background is the BitConnect memorial. Then we see this golden statue dressed as a pharaoh.
You must have heard of the BitConnect Ponzi scheme, right? One of the biggest crypto scams ever. It became extremely popular after a community live event went viral due to Carlos Matos' hilarious intervention. Hey, hey, hey! Igen. We are so self-aware. Ändå blir ni scammade konstant. Alltså det är imponerande. Due to Carlos Matos' hilarious intervention. Hey, hey, hey! Although he had nothing to do with the founding of the project itself, he became sort of the face of it, giving birth to many hysterical memes. So, such an iconic character had to be represented on the entrance to the building. And why call it a memorial? Well, as you may know, BitConnect scam blew off. Men kolla här. Han som gör det där, han Carlos, som står och skriker som en jävla idiot. Han har ju tagit helt avstånd från det här. Jag tror inte de får använda hans likeness på det här sättet. The team ran away with millions of dollars and basically the project is dead now. So with that and the fact that BitConnect was a pyramid scheme, the building should be pyramid-shaped. But what is the BitConnect Memorial? This is the game center casino-style building. Since poker, games, and bets have such a bad reputation, had to fit the theme of the building accordingly. Let's go inside. As we see the rest of the pyramid... Där. Han är den första jag skjuter när jag kommer på den här ön. Han är den absolut första jäveln jag klipper. We can see all sorts of scammy references, like this get-rich-quick candle monster. Who Wants to Be a Millionaire branded banners, all of this absurd Ponzi scheme references gives comical gamble vibes. Now, onto some cool themed pinball machines. The first one follows the whole Egyptian theme and viewers can see the steps people followed when investing in BitConnect's platform. The second one is called Carlos in New York as an ode to the famous I am from New York City, New York. My name is Carlos Matos and I am coming from New York City, New York. Finally, the third is called Ponzi Connect and is inspired by the mafia-like style of BitConnect's overall career. And finally, the Carlos versus Bernie Madoff arcade machine. Bernie was an American financier who ran the largest Ponzi scheme in history, worth about $64 billion. The mother of all scams. So, Carlos versus Bernie could be a fun fight. Alright, that's it for this episode. Fanns det en till? Vi ska se den sista. Vi ska se den sista och så... Jag tror att det fanns en till, va? Hi, this is me, Christopher, a crypto... Käften. Eller var det den vi såg? Nej, det här är sista, ja. Vi ser den. Sen är vi klara för idag. Jag lovar att sluta plåga er. Jag tänker istället att jag öppnar den här Hellraiser-kuben. Så får ni hantera det hur ni vill. Jag tänker att det är mindre plågsamt än det här. Så vi kör på det. Welcome to the last episode reviewing Cryptoland's animation video. Okay, so Christopher and Connie are back in the Crypto Beach and they see Bianca tussling with the flying hacker pigeon who ends up taking her Ledger wallet. So, they tried to help Bianca in recovering her wallet. Christopher, in an attempt to make the bird drop the ledger, tries to fool it by shouting. Forget about it. Varför har en 12-åring en crypto wallet? Hon ser ut som 12. This expression is really famous in the crypto space since there have been many skeptics declaring after a price crash that it's over for Bitcoin. Bitcoin is going to zero. Zero. When it comes out, zero. There's even a website dedicated to tracking the times Bitcoins have been declared dead. There will always be skeptics, but time will tell what the future for Bitcoin is. So their plan works out and they recover the wallet. He's dead? Oh my god, thank you! Finally, Chris and Bianca discover that they are both fans of the Crypto Kitties, which ends up being what makes them fall in love with each other. They are boinking on that with boat. Fireworks and the promise of an amazing evening enjoying the party at the Vladimir's Club.
And that's a wrap, guys. Men som There are more uppenbarligen är hidden minderårig. references that we did not have the time to cover. There was even an earlier version of the 3D animation video that had scenes deleted, like the CoinMarketCap scene, the hotel room arrival, the Binance liquidity pool, the Tron Studios, the golf course moment, some parts of the crypto beach, and a slightly different ending. Creating this short film, so rich in crypto history, took more than a year to produce, and parts of it were made by 3D artists that have worked with Pixar and Disney. This was the first 3D fiction video of its kind about crypto. It helps imagining how the real-world Cryptoland project will be. As you know, Cryptoland is a physical island project designed to be the perfect environment to live a first-class crypto lifestyle. In the same spirit, an NFT collection was created, Cryptolanders based on Connie, the soul of Cryptoland. It's made with hundreds of rare traits, each one with its own unique meaning. Och så bara dör videon. Det är liksom som att de gjorde inte klart den här sista videon. I alla fall, det här är 4 dagar sedan. Så de letar uppenbarligen nya finansiärer. Jag har inte så mycket mer att säga idag om det här överhuvudtaget. Det är fucked up. På skärmen nu ser ni en jättebra video. Den heter The Colossus. Ni kan kolla på den. Det är Trade Explainer som gör den. Jättebra video. Istället för det här. Nu har jag redan gått igenom allt det här. Fuck det här. Jävla... Men vi hörs. Och just det, för övrigt, imorgon spelar jag in en podd med Beatsocker, så där kommer ett nytt poddavsnitt nästa vecka. Det är det sista. Hej då!